Tiden har kommit. Det är dags att vi enas, att vi står upp för det vi tror på. Och jag ser fruktan i er ögon. Och det kanske kommer en dag när vi låter rädslan för okända besegra oss. Men idag är inte den dagen. Idag är dagen när vi låter mod och djärvhet vara våra vapen. Till stunden har kommit när vi tar kampen för det vi tror på. Och står upp för en ljusare framtid. Ja, nästa punkt då är ju våran utflykt på torsdag. Och då är det jättebra om ni kommer ihåg att ta med frukt till barnen. Då ska vi se här.